God morgon. Välkommen till en ny vlogg. Jag har inte vloggat på väldigt länge. Förlåt. Klockan är 7 på morgonen. Idag är det dags för Madden's Palace vår show. Vi brukar inte ha vår show eftersom det är väldigt mycket fokusering på inspelningar under vår termin. Men vi kände att vi kör lite vårshow så även föräldrarna får se hur vår termin kan se ut. Och koreografier och sådär. Ja, klockan är alltså 7 på morgonen. Vi ska ses klockan 1. Men först, innan det, ska jag ha inspelning med commercial. Klockan 10:30. Så jag ska äta lite frukost och sen så planera bara inför dagen. Ja, sådär. Ja. Showen kommer alltså vara i Brommaplan, kulturskola. Showen börjar 6:30. Det är nästan fullsatt. Alltså det är så roligt. Men det är väl fruktansvärt varmt. Så det kommer bli väldigt varmt i salen. Men det blir kul. Jag har ju ett överraskningsnummer, så att det. Ja, just nu står på balkongen, för det är så men häng med idag och kolla och kika. Kolla och kika, what? Va? Ja. När man är trött så säger man massa konstiga saker. Häng med idag och kolla på hur en show kan se ut på Madden's Palace helt enkelt. Vi ses snart, nu ska jag äta frukost. Dansskolan här. Vi har... Jag stör mig! Vad då? Emma? Jag vill ha mer. Min kära kollega. Ja. Ja, ja, ja. Ska ringa min? Jo, ja.
Madness Pad brukar inte ha vår show, men vi ville ha det den här terminen, så det fick bli. Och jag ska försöka filma hela showen. Jag lovar. Men, ja. Eller jag lovar inget, men jag hoppas att det blir så. Just nu har våra elever haft lite informationssnack. De är där inne. De är där. Emma håller på och fixa ljus. Och det är fruktansvärt. Vänta, vänta, vänta. Lite ofukt. Där har vi det. 28 grader i denna sal. Och här inne ska det vara 50 pers. Eller ja, publiken 50 pers. Publiken 50 pers. Och våra elever. Så det blir kanske 70 pers. Och så jag är med då. Så 72. Ja. Vi ska köra lite genrep. Och vi ska köra lite... Ja, det är genrep helt enkelt. Ja. Men vi ses. Ja. Säg hej till vloggen! Hej, hej! Oj, det var ett mesigt hej! Här har vi den uppkäftiga Emma. Hon har varit på mig hela dagen idag. Hela dagen. Two hours later. Och hej och hopp. Hej, åh gud, vi har haft två genrep. Ja, två genrep. Och så har vi ätit och vi har pratat och vi har andats. Och nu står vi och gör lite popcorn. Och det poppas för fullt här. Poppeli pop. Vi har några dansare som övar inför showen. Leo och Lorin. Titta vilka fina vi har köpt.
Hej. Ja. Det var den terminen. Åh, gud. Nej, men igår gick det jättebra. Det var lite jättesent. Jag kanske kom hem 8:30. Ja, gud. Jag har inte precis vaknat, men jag har ätit frukost, tittat på lite TV och så. Ja. Det var den termin. Herregud vad fort det gick. Lite tråkigt, men det är... när man har roligt så går det fort. Ja. Jag önskar alla en fantastisk sommar. Och njut av sol, värme, bad, glass. Glass, ja. Det är bara att höra av er om ni undrar någonting. Eller om ni har några idéer på om jag kan spela in någonting under sommaren. Så gör jag gärna det. Bara langa med idéer. Ja, med det sagt. Ha det så bra. Så ses vi. Puss!